i forum sus solens og den hellige alles navn. Amen. Herren, der givet os dit lys, hvor du indser og bekender din synd, og så erfarer hans barmhjertighet. Amen. Nej, men jag kom ihåg när jag biktade mig första gången. Och det tyckte jag var svårt eftersom jag visste inte riktigt vad jag skulle säga. Men bikten är ju ändå liksom, det är ju ett samtal man blir vägledd av prästen. Präst har biktat så många gånger så att han vet hur man ska bikta sig. Så att jag tror många kanske har en farhåga, oj, vad ska jag göra nu? Som att man verkligen, ja men det här... Att det finns ett recept, att man måste kunna det innan. Men det är i samtalet som man lär sig att bikta. Liknelsen om den förlorade sonen är, som några teologer säger, evangeliet i evangeliet. Alltså den absolut viktigaste texten i evangelierna. Och den berättar om en son som tar ut sitt arv, som förskingrar allting, slösar bort allting. Och man brutit egentligen med sin familj. Men sen när han är väl längst nere och djupare än så kan man inte falla som han fallit. Då kommer han ihåg att han har en far. Och han bestämmer sig för att återvända. Fader, jag är inte längre värd att vara din son. Gör mig till en av dina tjänare. Pappan kommenterar inte ens saken utan bara omsluter honom, omfamnar honom, ger honom nya skor, nya kläder, en ring på fingret och firar en fest. Det är försoningens sakrament. Han giver dig genom sin kyrkas förmedling, förlåtelse och frid. Och jag löser dig från dina synder i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Och när jag går till bikt, då möter jag en präst i ett avskilt rum. Och prästen har egentligen ingen annan uppgift än att lyssna till min bekännelse. Jag bekänner mina synder, jag sätter ord på det. Och redan det att jag sätter ord på det har en förlösande funktion. Det som uttalas blir konkret. Och jag måste nu verkligen bli konkret och säga så här har det varit. Det har jag gjort. Utan omsvep, rakt, bara hur det var. Pressen ska lyssna. Om man har något uppmuntrande ord eller ett klokt råd är det välkommet. Men inte mycket mer än så. Och det viktigaste prästen gör är att uttala förlåtelseorden som jag själv inte kan uttala, som jag inte kan ge mig själv. Jag har några så här bikter som jag kommer ihåg väldigt tydligt, att jag kom och jag mådde väldigt dåligt och var väldigt stressad. Och efteråt, eller när man under bikten, hur det liksom bara sköljde ur en liksom allt det som man bekände. Och sen hur det var så skönt att bara höra prästen liksom säga så här att det är okej, alltså, det är liksom, du är här nu, det är bra och du får förlåtelse. Du behöver inte gå runt och liksom hålla där inom dig utan du kan gå vidare. Det är okej för dig att gå vidare. Och liksom efteråt man kommer ut och bara känner så här, man bara vill dansa liksom. För att det är en sån enorm lättnad att känna att jag behöver inte, det är liksom det jag gjorde, det var inte bra, men nu kan jag gå vidare. Och alla som lever i relationer, det gör vi alla på något sätt, är medvetna om att nyckeln till lyckade relationer är försoning. Utan försoning finns ingen lyckad, ingen bra relation. Eftersom försoning går just vägen tillbaka och säger okej, jag vill återupprätta någonting som har fallit eller som har rivits ner. Nu skapa någonting som har förstörts. Och vi märker att vi kan komma en lång bit på vägen i och med att vi själva ber om förlåtelse. Eller att vi själva gör någonting gott. Men ändå finns det någonting kvar som vi inte kan ta hand om. Och det är följande. Så snart vi har gjort någonting finns det. Det bara finns i världen och jag kan inte göra det ogjort. Det elaka ord jag uttalat om någon finns i världen. Och så är det med allt som heter synd. Alla ord, alla gärningar har följder som jag själv inte längre kan ta hand om. De bara finns i världen. Och där ställer sig ännu
skarpare frågan, ja, men hur ska jag hantera det? Och vi kommer till vägs ände här som människor. Vi kan inte ta hand om det. Även om vi har gjort allting. Vi har bett om förlåtelse, försökt gott göra saken så gott igen en god. Men grejen finns kvar. Om vi vill ta ett väldigt extremt exempel. Någon mördar en mor som har 3 barn. Då kan han böna och be om förlåtelse. Och familjen kanske till och med säger, okej, du är förlåten. Man kan betala skadestånd, men mamman förblir död. Det vill säga, jag sitter där med min skuld. Och skulden finns där. Och då börjar frågan, ska jag sitta med den skulden hela mitt liv? Finns det ingen återvändo för mig? Ska jag tyngas av den hela mitt liv? Eller finns det ett sätt som får mig att leva med denna skuld? Eller åtminstone minnet på denna skuld? Finns det någon som kan ta ifrån mig det? Fortfarande ingenting som är så här upphöjt och härligt och supermysigt och andligt, och det tror jag någonstans är en bra sak, därför att gå och bikta sig är så viktigt och nödvändigt, men bara för att det inte känns så himla mysigt. Det finns ju någon som säger att det känns underbart efter man har biktat, och jag kan tycka så här, det vet du 17 om jag håller med om, men det spelar ingen roll, för det är inte min känsla det handlar om, utan det är det här att jag vet om vad det här är och att jag behöver det. Och det här att hitta liksom regelbundenheten i det, att det är någonting som liksom, också det här, det ska bara göras, inte för att man inte har tänkt på vad det är, utan för att nej, jag kan inte bara gå på vad som känns bra. Försoningens sakrament handlar ju om just att få ihop någonting som har spruckit eller som har förstörts innan. Relationen till Gud, till mig själv, till nästa och till miljö. Och leva av att Gud är vänd till mig, att jag lever av hans nåd, av allt det han skänker mig. Jag lever av den som har blivit given till mig själv, måste ta hand om mig, om min kropp, om min själ, om mitt liv. Jag är inte ensam, utan lever tillsammans med andra människor som jag är beroende av, och det är något positivt. Och jag lever i en värld, en miljö, en omvärld som jag är del av. Och genom mitt beteende, genom det jag gör eller också underlåter att göra, påverkar jag alla dessa relationer. Eftersom allt är sammanvävt med varandra, allt kommunicerar med varandra. Och vi idag som är mera medvetna om vårt beteendes följder för miljön till exempel, vi har en bättre förståelse kanske för hur allting hänger samman. Så våra beslut vi fattar här i Sverige
påverka människorna på en ö i Stilla havet. Om jag till exempel skadar mig själv genom att jag inte tar hand om min kropp eller arbetar för mycket, då går det ofta över mina medmänniskor också. Jag har vid dåligt humör, inte så tålmodig som jag borde vara, och andra blir lidande av att jag inte tagit hand om mig själv. Jag tror att ibland förstår vi inte heller att förlåtelse handlar om oss. Det handlar liksom om vår egna frid. Vi får ju frid när vi har förlåtit en person. Och jag tror att människor automatiskt tänker att om jag förlåter en person så betyder det att jag godkänner eller bekräftar vad den här personen gjorde för fel. Vilket inte alltid är fallet, utan det är ju mest att jag ska få en inre frid. Ja, och just att det är bara för att man säger, bara för att man förlåter någon så betyder inte det att det de gjorde var okej. Okay. Precis. Det är ju liksom inte som att nej, men det är okej, okay, du får göra om det, utan det är exakt. Mer så här, jag ser dig liksom, du är mer än dina misstag. Precis. Och vi kan försöka igen. Precis. Kristus har burit våra synder på korsets trä. Och det betyder ju att han säger till oss, och det säger han om och om igen när vi biktar oss, ge mig din skuld, jag kan bära den. Och för att förklara det kan vi tänka på en människa som är djupt skuldsatt. Och en människa som är djupt skuldsatt är i högsta grad ofri. Det finns ju knappast någon rörelseförmåga kvar. Man kan inte längre delta i det samhälleliga livet. Man måste stanna hemma när andra festar eller gör utflykter. Man har inte råd med det ena och det andra. Och den lön man tjänar kanske tas direkt till banken. Och man är verkligen ett träd. Och nu om vi tänker oss en saga. Man har en djupt skuldsatt människa. Och en vacker dag kommer en okänd person till en skuldsatta och säger, ge mig ditt lån. Så, man reser sig nästan och allt är borta. Lönen går oavkortat till mitt konto. Jag är tillbaka igen, kan delta i gemenskapens liv. Och här ser vi en annan sak som var viktig för Jesus, att förlåta synder, återskapa alla dessa relationer, återskapa gemenskap. Jag är med igen. Men jag kunde inte göra det på egen hand. Jag behövde den som tog mitt lån. Ja, men jag tänker, att göra det regelbundet och kanske inte liksom tänka, men måste jag, utan liksom, eller inte tänka nu, hur så, illa är det? Nej, utan mer att göra det regelbundet. Men också att det är sätt liksom, men vi vet var vi är på väg, fast vi kan inte hålla kursen. Och, men genom bikten så får man berätta sina synder och så kommer man tillbaka på kursen. Att det, jag tycker det finns väldigt så här rakryggad. Det är väl lättare efter det. Liksom, och liksom, då kan jag vara mer öppen och mer ärlig i min bön. Och sen. Så jag tycker liksom det är det här med att komma tillbaka. Det är så här, man, lite höger, lite vänster. Ja, men nu är jag tillbaka på kursen. Mm. Och det behöver jag liksom ofta. Den så kallade bikthemligheten. Och det vill säga prästen får inte säga någonting från det han får höra i biktsammanhang. Det är den bäst skyddade hemligheten som finns kanske i världen. Och om en präst gör det, då blir han av med sitt ämbete. Och det låter väldigt strängt och hårt, och det är det också. Men man vill säkerställa att människor verkligen har förtroende och kan öppna sig och verkligen yppa någonting som man inte yppar för någon annan alls. Och därför behövs det här höga staketet runt bikten. Därför också ett avskilt rum som garanterar att man inte hör och kan ha det förtroendet för biktsituationen. Jag kommer ihåg, det var en bikt där jag också hade väldigt svårt att förlåta en person. Och då sa prästen, be Gud om att ersätta ditt hjärta med Jesus hjärta. Och jag kommer ihåg sen efter bikten när jag satt och liksom yttrade just de orden, så kände jag hur det blev lättare liksom, i hela kroppen och själen när jag tänkte på den här personen. Och det var liksom typ det mest konkreta för mig efter en bikt, att verkligen känna att jag fick frid och att jag kunde förlåta den här personen.
När man bygger sig kan man göra det beroende på omständigheterna och de lokala förutsättningarna. Kan man göra det på olika sätt. Man kan ställa sig på knä bakom ett galler där man inte syns, och man kan förbli anonym om man så vill. Det vill säga, prästen ser en inte. Det finns ett galler, den biktande är vid min vänstra sida och jag tittar rakt fram. Jag bara hör den biktandes röst. Och det kan vara underlättande för en människa att bikta sig på det sättet. Jag ser inte prästen, prästen är inte mig, och han kommer aldrig att se mig igen. Det kanske underlättar för somliga att öppna sig, eftersom det är totalt anonymt. Andra föredrar att bikta sig mer i en samtalssituation, det vill säga de väljer att sätta sig till exempel mitt emot prästen och att man syns helt enkelt. Bikten fungerar inte som en sorts tvättmaskin. Alltså man har blivit lite smutsig genom vanligt förekommande synder, och sen tvättas man och sen får man fortsätta som innan. Bikten är också ett sätt att forma sitt samvete, också att växa. Eftersom jag kan tala av egen erfarenhet också. Det händer att man bikter sig för samma sak om och om igen. Och det är inget fel med det. Men man märker kanske efter en tid eller ett par år, och nu har jag blivit av med saken. Alltså det är inte hopplöst. Man kan verkligen bli en bättre människa, en bättre kristen. Och om man lät bli göra det, då skulle man sitta fast i det, tror jag. Och bikten är därför också den regelbundna bikten är en stor hjälp att inte ge upp och säga okej, jag ska ta itu med det. Och kanske har blivit bättre. Eller det händer inte så ofta. Och sen minskar takten och sen blir jag fri från ett beroende eller ett beteende som skadar mig själv och andra. Man ska bikta sig minst en gång om året och då helst före påsk. Eftersom påsk är den viktigaste högtiden. Och själv biktar jag mig en gång i månaden. Eller när jag har begått en svår synd, alltså det blir aktuellt. Sen rekommenderar jag att man ska bikta sig helst 4 gånger om året. Före de stora högtiderna, jul och påsk. Och sen någonstans däremellan, kanske efter sommarlovet. Semestern är ofta en tid där mycket händer. Eller sen då någon gång i hösten. Alltså 4 gånger om året är en bra rytm, att säga. Först man känner sig i frid, man har inre frid. Sen man är glad efteråt. Sen man tänker att man har haft Guds kärlek genom försoningens sakrament. Om vi sen ser på fadern som har hört den här bekännelsen, att sonen erkänner och bekänner att han har misskött sig totalt och inte är längre värd att vara pappans son, då är det bara ömhet som utgår från pappan. Han lägger sina båda händer på sonens axlar och han har ett väldigt ömsint ansiktsuttryck. Och det man känner här är att han verkligen är tacksam över, djupt tacksam över att sonen har hittat vägen tillbaka.